jag såg det. Gjorde mig kaffe, öppnade glad ditt brev sen. Och så kom chocken, för vad du skrev sen. Det är ju bara en bit papper med några rader på. Men livet rasar omkring mig på en sekund ändå. Surrar, kan inte riktigt fatta. Är mitt emellan gråta och skratta. Tonfallet bakom orden gör ont att höra. Det är så iskallt. Vad ska jag göra?